Storvreta tog sig ner till Småland för 2020 års första möte. Detta med Jönköping som inte besegrat Storvreta under full tid sedan november 2007. Och det skulle de inte göra idag heller. Långt därifrån för att tala klarspråk. Henrik Stenberg till Niklas Winroth efter 8 minuter spel. Och en väldigt försiktig inledning på den här matchen. Men Storvreta fick en del utdelning i andra halvan av första perioden. Här är Hampus Arén med en fin aktion över till Simon Götz i en relativt nykomponerad 3D-formation med Fredrik Lindholm som back och Pettersson som forward. Mycket lyckat drag blev det. Inte minst här när Hampus Arén pang upp i taket gjorde 3-0 efter 16 och en halv minut. Och redan här började Jönköping hänga med huvudena. 4-0 skulle också komma exakt 2 minuter senare. Niklas Winroth till Henrik Stenberg som sen skulle spela tillbaka. Och mycket bolltittande i den sekvensen för Jönköpingsspelarnas del, vilket det var stora delar av matchen vid flertalet av målen. Fin passning här av Alexander Rudd via backhandsidan och sen välplacerat avslut av Robin Nilsbert. Detta in till 5-0 och var vi i den 14 minuten. 3 raka byten skulle man göra mål i. Tobias Gustafsson, Albin Sjögren, Henrik Stenberg. Sjönås skulle också det komma när Rasmus Sundstedt satte dit den passningen från Viktor Andersson. Blott 3:e målet för säsongen. Jakob Glas sköt i ryggen på Almin Sjögren, var på väg att bli en jättefin passning till Henrik Stenberg. Sen kontring efteråt när Rolin var nära att spräcka Jönköpings nolla, men det lyckades han inte göra. Det gjorde däremot Hannes Blomqvist. Avslutet via Viktor Klinsten som var strålande i den här matchen. Första målet i den 3:e perioden där matchen redan var körd. Robin Nilsbert heter han och inget annat, satte dit 8-1 på det där sättet, assisterad av Jimmy Pettersson. Och i samma minut så spelade Tobias Gustafsson på Martin Lindbergs fot. Alexander Rudd knäckte klubban där, men var inte på bollen dessförinnan. Stenberg sedan med fin passning över till Sjögren som gjorde ytterligare ett mål. Det andra skulle se ut på det här sättet, även det assisterad av Stenberg. 4:e assisten på Henrik Stenberg som var jättebra idag, och många i Storvreta var det i denna mycket noggranna insats borta mot Jönköping. Där man vinner till slut med 11-1 och hänger på Falun i toppen av tabellen.